Sebastian, ett derby mot Alingsås väntar hemma i arenan. Hur blir det att spela säsongens första derby? Jo, det ska bli jättekul. Det är alltid kul att lira derbyn och möta Alingsås. Och det blir alltid fysiska, tuffa och roliga matcher tycker jag. Så det ska bli kul. Vad är det som gör det här derby till ett sånt jättederby eller historiskt derby eller vad man ska säga? Ja, men det är väl lite som du är inne på, att det har skett under lång tid och varit tuffa matcher genom väldigt många år. Och att det finns en stolthet i det där att vara bäst i närområdet. Och så där har vi och Alingsås kämpat så mycket, framförallt de senaste åren. Så att det är väl det jag skulle säga. Om du får beskriva Alingsås den här säsongen, hur skulle du beskriva dem som lag? Vad är det för typ av lag vi får möta? Det är ju ett fysiskt lag med mycket individuell skicklighet, mycket kraft och ett väldigt kontringsstarkt lag. Nästan ett av de bästa ligan skulle jag säga på att kontra och springa mycket och hitta de här enkla målen som alla söker. Så att det är någonting som blir väldigt svårt för oss, men så vi behöver tackla på vårat sätt liksom, och möta upp det. De har ju också en ny tränare och så har de ett bekant ansikte i Gesim som har varit hos oss. Vad tror du vi får se för olika förändringar hos Alingsås med en ny tränare och kanske nytt spel? Ja, det är väl svårt att säga på förhand. Nu är det början på säsongen och så. De ska ju komma in i sitt spel och tweaka lite. Men jag tror mycket kvar av Fransén och sådär. Så kommer det komma ändringar och säkert lite luriga grejer mot oss också. Så där och Gesim känner oss väldigt bra och allt det där. Så att, det kommer nog komma grejer som vi inte kanske kunnat förbereda på det sättet, men som vi måste hantera i stunden. Du är också lagkapten den här säsongen. Hur är det att vara kapten för det här gänget? Jo, det är klart det är en superstor ära. Kul att jobba med tajt med Linus och även de andra kaptenerna i vårt lilla team där. Samtidigt som jag bara försöker vara mig själv och vara en bidragande faktor till att vi har bra kvalitet på träningarna och alla trivs och sådär. Så att det är jättekul. Du har varit med länge med oss nu, Sebastian, och stå som kapten. Vad betyder det för dig? Ja, men lite som jag är inne på, att det är så här någonting som alla verkligen inte blir och är verkligen en superstor ära som vi varit inne på innan, och att få vara det för det här gänget och så. Så jag försöker väl bara göra det bästa av den situationen som jag kan, men är väldigt stolt över det och hoppas kunna bidra med mitt sätt att göra laget bättre. Vi säger stort lycka till i matchen mot Alingsås, Sebastian. Tack.